Ja, det hände en lite rolig grej, det där med radiation. Att du dog av radiation, och då trodde de att vi hade kärnkraftvapen, så de var jätterädda. Men nu är min inventory helt smockfull med skit. Så om du kollar på, om du söker på laser i crafting-grejen, eller i allt, och sen kollar du på laser designator. Det finns två. Ja, de är lika, men den första, om du kollar på den, ja, den ska vi alltså göra. Och det är en massa dryga grejer. Så om du gör en radar gun. En radar gun. Kan du göra det? Nej, men vi kör. För det receptet. Nu ska jag Johan dra. Hej då Johan. Okej, en radar. Om du gör radar gun. Ja. Så gör jag en gold ingot. Åh, herregud. Gör massa basic circuits. Om hur många då? Många. Ja, men hur många är det? Det är 5 plus. Fast vänta, basic circuits? Det måste vara en speciell... Eller vänta, jag kan... Jag gör en speciell. Det ska vara en... Jag gör en andra. Det ska vara... Det kanske den andra är billigare. Den kan du, när du gör radar gun... Ja, gör den. Med den du brukar göra. Den billiga varianten. För den här måste man göra den dyra på. Så, vart är kablarna? Har du en kabel någonstans? Det kanske jag har. Det kanske jag har det. Jag har en massa grejer här. Okej. Det här, nu kom vi in i den komplicerade delen av... Oj, oj, oj. Jag känner det. Ja. Har du glas? Japp, två. Jag behöver bara en. Då får du två. Tjego. Thank you. Och röd sten. Så ska vi forma en liten kret. Har du en knapp? Nej, du får smälta två sten. Eller gör smooth stone. En sten. Ja, är det en sten till och med? Bör bara lägga in en sten här. Ja, du måste ge smooth stone däremot. Ja, just det. Så du får gör det. Okej, okay. Då tar vi sån då. Har vi någon? Nej, du bränner lite vanlig sten. Bränner. Kokar. Så. Det här går ganska snabbt ändå. Vi är väldigt effektiva. Ja. Måste jag säga. Guld. Får vi steka. Kuck som guld. Vart har vi någon furnace? Ja, här borta. I det här rummet. Långt bort, ingenstans. Här. Yeah. Här har vi massa random skit. Jag hade bara en. Nej, vi har två. Och där var den. Are you blind? Glass. Fanns där inne. Ja, det är lite glass till dig om du vill ha. Här har vi diamond svärd. Den tar jag. Den tar jag. Vi har massa grejer som vi knappt vet om att vi har helt ärligt. Okej. Okay. Så, basic circuit. Vi behöver även en lapis. Oj. Vilket tror jag. Så, lapis lazuli block. Sådär. Nu har vi 19 lapis. Så pass mycket. Och guld, advanced circuit, diamond jävlar. Och jävlar, diamonds. Och redstone. Och allt sånt. Okej. Okay. Det här blir dyrt. Men det blir nog värt det. Det blir nog bra, ska du se. Ja, det blir nog. Guld, okej. Okay. Åh, vänta nu. I have a raider gun! Awesome. Awesome, awesome. Nej, tur. Vi behövde bara 6 guld. Tur. Uff. Vad gör du för något nu? En advanced circuit. Det tar mig en elite circuit, menar jag. Men vilken av de där tre grejerna? Den i mitten. Du börjar på den. Ja, börja med den sista. Åh, jävlar! Ja, jag vet. Advanced circuit. Vänta, ska du göra en sån? Jag gör en elite circuit. Advanced är lite lättare. Ja. Åh, så måste man göra sån där. Wire. Men advanced, ja, jag vet. Det måste vara just den där också med wire. Men jag har wires här. Kan jag få? Förresten, jag har inga wires här. Jag tror ja, det är en där. Åh, jag hade 4 här. Åh, gud, vad skönt. Vad håller jag på med? Just ja, guld. Nej, jag kommer behöva 8. Ja, men här, ta det här och gör en wire av det där. Gör man det då? Oj. Fan, vad gjorde jag fel nu?
Nej just ja, så gör man inte alls. Man gör ju... Oh, nej. Oh my god. Man måste göra advanced circuits. Just ja, så var det. Basic, så, så, diamond in the middle. Und röd stein auf dem Unterwegen. Gut. Nu. Oh, holy shit. Damn. Man blir intelligent av att göra det här. Ja, eller hur? Man blir intelligent. Nu har vi två av tre grejer och snart är vi alltså klara. Oj, oj, oj. Ah, herregud. En remote detonator. Holy McDonald's. Gjorde du bomben förresten? Vad är det för bomb? Missilen. Ja. Kan jag få den? Eller nej, nej, behåll den. Vi går upp och placerar den sen. Ska du få se hur coolt det är. Nu tappar jag bort mig här. Ja, förlåt mig. Det var med flit. Okej. Okay. Okej. Okay. Ja, vi har massa creosote oil som vi inte har någon användning av alls. Jag vet inte vad det gör. Om jag ska vara helt elig med dig. Mm-hmm. Vi har även camouflageblocks, just ja. De här är lite lustiga. Jag vet inte hur de funkar riktigt, men det får vi kolla upp. Nej, vad dryga mot mig själv. Nej, jag förstörde allt. Jag behövde en till sån där plate. Okej, se till när du är klar. Vi börjar få lite dåligt med room. Här. In our base. Så. Vi har väldigt osorterade kistor i alla fall. Ja, jag vet. Ibland slänger jag bara in för jag orkar inte bry mig. Nej, jag gör det hela tiden. Så jag droppar in allt som vi inte behöver. Nu. Crowbar behöver nog inte. Torches ska jag faktiskt göra med ett par. Okej, är du klar med remote detonator-skiten? Nej, det tar en jävla tid att göra en sån. Ja. Ska vi se. Det är inget roligt jobb. Alltså, jag har inte så... Oh my god. Behöver... behöver du hjälp? Ja, jag gör den där grejen i mitten. Vart har du all diamant? Nej, men den har jag ju, vad fan. Va? Eller jag har, du menar... Advanced circuit. Här, vänta, jag kan göra en sån. Jag har exakt... Ja, men jag håller ju på med den. Här, det, behöver... det är bara den. Jag har ju klar, typ. Vad är det du behöver? En diamant? Det var bara en diamant, så... Okej, där. Diamant på dig. Vänta, jag måste plocka ut en grej. Ja, den ligger där. Hoverar. Skit. On the floor. Så. Åh, oh, vilken härlig dag. Eller hur? Just ja, vi behöver en lever. Nej, det behöver vi inte alls. Eftersom den här ska... Så! Fint. Nu vet inte jag exakt. Åh, oh, jag hoppas det här funkar. Ja, just det. Plumpa. Jag måste göra en till sten. Eller en till button. Jag har ingen plats. Vänta. Okay. Droppa de delarna som är klara på mig. Som vi behöver för att göra den här grejen. Så kan jag... Ja, det är bara den. Men jag... Ja, nu har jag ju plats. Jag ska göra en button. Just det, den här måste man ladda upp. Nej, det ska man inte göra. Det funkar inte. En button. En button. Ja, oh, måste vi mm-hmm. smälta lite sten. Ja. Ja. Ja, det. Ja. Så där, ja. Åh, oh, gud, vad trevligt. Gud, vad fint. Lite läder. Vi har jättemycket läder. Nu tror jag börjar komma in på det här. Stil. Bra, bra. Vad är det på mig? Ska jag slänga det på dig? Nej, jag har... Nu ska jag kunna göra en. Sweet. Du kan slänga den sista delen på mig sen. Och sen lastar du av lite av din inventory. Det mesta av det. Fan, jag glömmer inte bort hur man gör det. Bam, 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 bam. Kan man dricka creosote bottles? Nej. Synd. Jäklar mycket skit vi har alltså. Jag planterar... Nu! Jag planterar en svamp där. Ja, oh, tack. Åh, gud. Det tog sin tid, må jag säga. Så jävla tid. Sådär, det här är nog det svåraste vi har byggt ever. Och, ja, det gick ju inte såklart. Vad nu då? Jag tror att man måste ladda upp dem. Nej, jag fick den. Oh, den visades bara inte. Nu, här, jag har den i handen, kolla. Snyggt. just ja, vi måste... Det regnar
i vår base. Fuck, jag ser det. Det regnar in i vår underground base. Det här är ett stort problem. Så nu, jag laddar upp den där nu. Ja, och sen då? Är vi klara? Ska du ha missilerna? Åh, fan. Eller, nej, jag vill lägga ner den. Jag kan inte ladda den. Och nu försvann den. Nej, nu är den här. Den bara försvann. Vänta. Du skrämmer mig. Den laddar inte. Man ska ladda den. Ja, det ska man nog. Vänta, jag ska bara prova en grej. Sådär, ja. Vi var tvungna att byta ut den här mot den vi spanade in. För den funkar inte ladda av någon dum, äcklig anledning. Så jag droppar den här i det här hålet. Så vi aldrig hittar den igen. Men nu har vi en som funkar. Ja. Men, som sagt. Jag vet inte hur man gör det här. Nej, inte jag heller. Så vi ska se. Fan, vi typ råkar skjuta vägen. Man ska... Ja, hur sätter man in frequency? Det är det här som är det skitna. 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 Ja, det nog. Kolla, om du kollar på den här grejen. Och sen högerklickar du på någon position. Man ska kunna ställa in frequency. Oj. Ja, det gick åt skogen där. Så jag funderar på om vi får forska i det där sen. Och om vi bara kan detonera en manuellt just nu. Eller ska vi vänta, eller vad tycker du? Vad menar du med detonera manuellt? Fast, nej, det blir dåligt. För då måste vi stå här och klicka av en. Nej, det blir inget bra alls. Det blir ingen cool grej då. Då kan jag klicka av så får du spela in. Nej, det blir inte lika roligt. Du sprang in i en vägg nyss. Oj då. Så jag tror att det vi får göra faktiskt är att vi får smälla av en missil nästa gång vi spelar kanske. Ja. Tyvärr. Och jag önskar att vi hade gjort det nu. Men då är det verkligen svårt. Ja, för jag vet inte. Eller jag kan ju kolla upp en tutorial. Jag kan göra det snabbt då. Okay. Det är värt det. Ja. Okej, hej. Vart är du? Where are you at? Jag kommer upp på stegen. Jag kommer ner. Vart var du? Vart är du? Jag står ju framför dig. Va, nej, det är helt tomt här. Ja, nu är det. Åh, jävlar, nu kom du hit. Ja. Så här är det. Du flyger lite, så är det. Ligger läget i. Men sluta! Okej, men så här är det. Boom. Okej, så här är det. För att vi ska kunna använda den här laser designator skitsaken. Så måste vi ha en bättre version av launching platform. Men det vi kan göra nu då istället, för det är en pain in the ass att bygga. Tror jag, vänta. Så det vi kan göra istället. Ja. Det här är dyrt. Vi kan inte göra det nu. Så det vi kan göra är att göra en remote control och sen gör vi någon explosive. Så springer vi nu till Jannes base, Janne och Johans base. Smyger in, placerar den någonstans och detonerar den från avstånd. Okej. Okay. Så det blir ingen missil, men det blir en bomb som vi kan detonera på avstånd i alla fall. Okej. Okay. Låter det bra? Låter skitbra. Då gör vi det istället. Och sen till nästa gång, eller någon annan gång, då kör vi missilgrej. Mhm. Så du vet det där dryga du byggde nyss. Nej. Du måste ge en ny sån. Då måste vi göra en explosive istället för en... Gör det du medan jag plockar det där. Japp. Vad ska vi ha för någon? Vi kan göra någonting cool. Eller, jag vet inte. En stone måste vi... Fan, det är en stone. Herregud, vad är det här? Vi skulle kanske kunna göra... Attractive explosive. Repulsive explosive. Contagious. En diamant. Det finns jättemycket olika. Vänta, breaching. Den lät ganska bra. Breaching. Breaching. Nu ska jag någon på Skype, tror jag. Gunpowder och condensed explosive. Det här, vi gör den här. Jag sätter igång med det. Ja. Nu går jag och droppar det här skiten. Skit. Ja, gör det. Skit. Gör det du. Ska vi se. Har det varit lite kyligt här inne? Mitt hem. Hej då, diamant. Oh, det känns jobbigt. Sådär. Ja. Den här var ganska lätt att göra, men jag tror att den har ganska bra firepower. För det var massa gunpowder i den. Mhm. Yeah. Så, check this out. Hej. Hej. Här vi har två av de här har vi. Kolla, det är typ C4.
ser ut som. Så ta en sån. Vi tar en varsin. Och vi har de här kondensat. Vi kan ta med en sån också. Så ta den där. Lilla prutten där. Jag har fortfarande min missil. Jag lägger ner den i den sista. Ja, göm den. Jag gillar vad du har gjort med väggen här. Riktigt snyggt. Väldigt snyggt. Och, ingenstans lägger den. Där. Nej, det är fullt överallt. Där. Så där. Är vi redo? Vi kan göra så på en gång nu. Mm, vi kör. Det är tom. Och jag får leda vägen antar jag. Ja, för jag kan inte vägen. Ja, jag kan den utan. Of course you can. Tell me when you're ready. I'm ready. Let's go. Vi kan ju flyga dit lite grann, men... Bara... Du får leda vägen. Drop the base. Jag hoppade på det fina trädet vi har på sist. Japp. Åh, lagg. Ja, lagg. För dig. Jag får lagga mig dit. Du får... Just det, så flög man. Ja. Ja, men så länge vi tar oss dit. Du måste göra något åt din data. Är det hit verkligen? Nej, det är upp på trädet först. Ja, fast vi kan ju... Vi kan ju faktiskt flyga dit. Så här. Ja, jag kör härifrån då. Ja. Are you with me? Ja, jag följer dig. Alltså, nej, nu var det ingen lag. Ja, bra. Nice. Huh. Eller lite. Det blir verkligen en repris av förra gången vi... typ exakt. Oj, en gris. Ja, där ja. Nej, det var inte så mycket lag nu. Oj. Det är 340 meter kvar. Det är inte så långt bort. Nej. Okej, okay, I go. Go. Okej, vi landar här bara, sen smyger vi oss fram. För jag vet inte... Det är 180 meter kvar. Men det var väl över den här kullen, var det inte? Nu ser jag inte vart du... Där är du. Kan du säga mig? Ja, men jag tror att det har laggat fast för dig. Nej. Ja, där är du. Ja, nu ser jag. Nu. För mig är det, funkar det smooth. Ja, jag vet. Men när man flyger iväg så laggar det lite. What? What? Vadå? Nej. Vänta, så inte att han kommer avfyra missil nu. Oh my god, vart hans base? Vi springer dit. Fort, fort, fort. Flyg. Den är här över, va? Ja. Jävlar. Vart är den nervös? Åh, nej. Se till om du hör den. Åh, det var en ko. Oj, jag tror... Jag ska döda han så hårt om han kommer. Ja, jag tror det var Janne. Jävlar. Det, det är nog nedanför här, tror jag. Det är 65 meter kvar. Vad fan menar han? Jag vet inte. Det är någonting jag skulle säga om jag skulle spränga oss. Jag med. Men... Vart är det? Det är här nere. Är det på andra sidan där? Yes. Okej, okay, croucha. Jag försöker så här. Jag en cirkel ner. Det är svårt. Har du landat? Ja. Ah, där. Okej, okay, croucha här så att han inte ser vår namn. Om han är här ens. Eller så han är kanske, han kanske drog till våran base. Inte vet jag. Ja, hur gör vi nu då? Antingen kan vi gå in om taket. Träffade ingen. Åh nej, han har avfyrat någonting alltså. Svara inte. Han får inte veta vad vi gör. Nej. Oj, jag flög. Alltså, jag vet inte vart hans den där missilgrejen är någonstans. Vi kan gå in här genom taket. Ska vi göra det? Mindar oss igenom. Vänta, då måste vi vara... Åh, gud, vi måste... Då ska vi bara lägga dem här där nere. Vi ska placera dem här där nere. Men han kommer ju kunna ha sönder dem. Ja, men om han inte är här så... Så kan han ju inte göra det. Vänta. För jag hatar korna som något. Ja. Vänta, vi provar. Vi provar. Jag tror, jag ser inte hans namn här i alla fall. Så. Nej, inte jag heller. Ja, vi ska köra rakt ner. Japp, jag, ska vi gå Oj, in? Där. Ja. Vi hoppar in. Åh jävlar, det var helt tomt här. Nej, han har flyttat. What the hell? Nej, han har flyttat. Åh nej. Okej, men då får vi söka efter hans nya ställe då. Ja. Åh, jävlar! Wow! Inte för att det drog någon där, men fan vad rädd jag blev. Nej, men jag har varit skiträdd. Jävlar vilken... Ja, nu hörde han säkert det där, om han är här någonstans. Damn! Skit. Fly. Jag ska se här nere bara. Hans mine, han kan ju flytta ner hit. Det måste vara där någonstans. What the... Oh, nej, nu är han här. Ska vi köra, dra eller? Ja, göm dig. Flyg iväg. Och göm dig.
helvete, vart är han? Åh, det var en ko. Håll utkik och se om han är. Han måste ju vara nära där alltså. Ska försöka hoppa upp ett träd. Jag står och smyger. Nu skulle jag haft Optifine, då kunde jag zoomat in så där. Kollat från långt håll. Fan då. Det här, alltså, jag trodde vi hade det här nu. Jag med. Exakt, hade vi skjuts missilen. Så nu har han alltså skjutit missilen mot vår base. Det var det, men nu var inte vi där tyvärr och såg det. Det var lite fel. Och där är han. Han är där. Han var i, jag såg han i basen. Han sprang för, han var vid dörren. Vart är du? Vart är du? Ja, där är det någon som springer. Är det du? Jag är uppe på ett berg. Nu är du. Jag ser inte dig. Nej, det är han. Jag är uppe på berget nu, över han. Ja, han har en gul grej på sig, tror jag. En gul... En gul jacka. En gul jacka. Vart är du? Jag är på andra sidan där. Här, du kommer du kolla över. Här, hitåt. Här är jag. Vart? Här, jag kommer upp mot dig. Wee-oo. I'm on my way. Where are you? Here. What the hell? Where? Precis här. Nej, men då buggar. Här. Kolla bakom dig. Där. Där är han. Och nej, nu ramlade ner. Och där är han. Jag såg hans namn. Såg han dig? Nej, alltså, jag såg hans namn. Han måste ha hört att jag... Åh, vad ska vi göra? Jag vet inte. Nu... Jag trodde vi hade det här nu. Nu har vi förstört lite för oss själva. Mm. Inte för att det är vårt... Åh, där är du. Nu vet han att vi är här. Fan. Vad smart han är. Han har oss. Ja. Bomber under trappen. Han är... Oh, jag kan inte prata. Han är där nere. Åh, han såg när han flyger ner. Det vi måste göra är ju liksom att gå in där när han... För han kan ju ta våra bomber om vi inte hinner avfyra dem, liksom. Ja. Så det vill vi ju absolut inte. Jag trodde vi skulle kunna smyga in. Mm. Och sen, nu ser han våra namn förresten. Så nu är han på väg upp säkert. Jag tar fram min pilbåge. Och det, jag gör lite mission impasso. Kolla, jag flyger. Ja, där. Ja, han är här. Vad gör? Ta mig in i hans base. Han är där. Jag vet. Ska ge han en omgång. Jag har pilbåge. Han är här. Han är under marken. Oh, han... Oh, han är han på väg bort. Vänta, förläft han då? Här, gräv ner ett hål. Här, jag hittar något. Found something. Jag gräver en väg upp ut. Fan, vi måste fly. Look at this shit. Det är ju hans place ju. Här. Placera. Var ska jag ställa den? Vända. Lägg den där. Lägger jag min här. Vi måste lägga dem bredvid varandra för att de ska funka. Okej. Är det inte oschysst att spränga alla hans grejer? Jo. Det är det verkligen. Vågar vi gå ner mer då? Vi kan kolla. Han ser våran... Vänta. Placera dem först. I taket. Där jag gräver lite upp så här. Annars blir det jätte... Oj, jag var... Nej. Sätt den i taket där, så ser han den inte på en gång. Så där. Nu har jag remotat den. Okej, är du beredd? Nu kommer det här bli en epic grej här. Vi går ner hit och sen om man ser oss kommer man säkert börja jaga oss. Och då flyr vi och sen och när vi precis har kommit ut genom dörren så spränger vi skiten. Okej, vänta, jag ska vi bara... Vi försöker få honom jaga oss. Jag ska se till så att det här går att fly ifrån bara. Japp. Det är lugnt, okej. Okay. Okay, vi går ner då. Jag måste se vad han har... Lite episk musik nu då. Ja. Åh, han är ju där! Eller, hans namn kommer hit. Åh, spring! Åh, spring! Jag spränger. Ja, spring. Hur gör man? Nej, du kan inte! Nu, jag spränger! Ja. Okej. Okay. Spring! Shit, jag vet inte vad det... Nej. Oj. Men du hörde att det sprängdes. Oj, okay, ja. Creeper. Okej, okay, så fy. Fan vad action alltså. Åh, intruder. Jag vet inte hur mycket skada det gjorde. Men vi flyttar tillbaka till basen. Vi ses där. Ja, jag buggar fast. Nej, så. Vi ses vid basen. Ja. Oh, shit. Det gick inte som jag tänkt mig. Nej, men det var kul att vi hittade den. Jävlar. Så jag bara, jag ser hans namn, följ efter honom. Åh, oh, shit.
Och vi skulle... Ja, men då vet vi vart han är nu. Ja, nu kommer han säkert flytta igen. Eftersom vi har hittat han igen. Fan, drygt för han liksom. Ja, men vi måste tänka lite på oss nu också. Mm. Liksom, vad fan har han gjort nu då? Ja, det är det jag inte... Är du där eller? Jag är nästan där. Jag vågar knappt gå dit. Jag har 100 meter kvar. Jag med. Jag ser det inte. Vi får se. Nu glömde jag sätta ut en waypoint. Ja, ja. Ja, ja. Whatever. Ja, men det var faktiskt spännande. Ja, jag vill bara se vad fan han har gjort med vårat nu. Det blev inte exakt som jag tänkte att det blev, men... Nej. Shit, jag trodde inte han skulle vara där. Åh, det brinner! Åh. Jag gör det. Åh, nej! Åh, han missar vår bas. Åh, jävlar, men djungeln brann ner. Det brann ner helt. Åh, shit! Åh, jag... Kolla! Måste vi flytta på oss? Nej, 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 nej. Här är ingången, vi får se. Se om det... Säg inte att han har sprängt. Nej, allt är okej. Ja, men liksom, han träffar ju... Ja, han vet vart... Hela, han har inte haft sönder vår rakethållargrej då? Nej, det, som det såg ut så nej. Hade han gjort en incender. Nej, allt är lugnt. Men han vet vart du är? Ja, det gör han ju. Men... Så fusk att han kan kolla på videon sen. Det tycker vi kan göra. Jag tror att det tar vi i nästa avsnitt. För det första så ska vi ju försöka avfyra någon missil mot... deras base då. Mm. Vi kanske kan ta oss dit igen och göra lite mer skada. Men kan vi verkligen göra missil om man är så långt ner? Nej, det är det jag inte vet. Så vi kanske måste göra någon sorts... Det blir ju bomber all the way, nästan. Ja, eller så skickar vi ett gäng med missiler efter varandra. Ja. Så att den liksom först spränger och sen större hål liksom. Jag är missilskydd där, jag tar obsidian sen över hela vår base. Nej, det vi kan göra nästa gång det är att bygga en radar. En radar. Ja, så om han skjuter en raket så plockar vår radar upp det och då kan vi koppla den till din andra missilgrej du byggde. Så den får en användning liksom. Så den skickar iväg en missil och spränger missilen som han skjuter mot oss. Vad i helvete? Det är så coolt. Så det kan vi göra nästa gång. Då tänker vi lite mer på att defenda oss själv. För det där var för nära. Det där var så... Han kunde ha tänk om han hade haft en kraftfull, då hade det här sprängt. Oj, fan alltså. Så nu är vår djungel lite borta. Det är så jobbigt, nu vet han vart vi är. Ja, oh, shit. Jag undrar hur mycket vår grej står. Det känns som att han har fått reda på det på grund av videoserna. Hur fan ska han hitta oss liksom? Mm. Alltså det är kört för oss. Vi får ju stanna här nu typ. Annars kommer man ju bara veta vart vi är. Grejerna här ju. Så vi får helt enkelt förstärka vår bas så mycket vi bara kan. Så att den blir oförstörbar. Ingen ska ta sig in här. För nu håller han på att bygga grejer som... Mm. Han tror vi håller på med kärnkraft också. Så han är ju jävligt nervös nu. Ja, ja, men det fortsätter vi med nästa gång alltså. Ja. Det har varit en ganska bra success i alla fall tycker jag. Det var det. Det var kul som fan. Det var det. Vi ser fram emot nästa gång. Yeah. Tack så mycket för att ni har kollat allihopa. Tack så mycket. Varsågoda. Ja, hej då. Hej då.